Varför får vi inte komma och bo hos dig? Harry, jag är inte din mamma. Kom nu, Harry. Safira har arbetsprover att göra. Nej, det är lugnt. Måleriet kan vänta. Vi borde gå. Jeff vill gå nu. Nej. Hörru, gubben. Jag lovar att hälsa på, men du får vänja dig vid att jag inte bor på soptippen längre. Du, gå hem med Jeff, okej? Okay? Vi ses snart igen. Ingen fara. Jag tar hand om dem. Kom. Jag tycker inte du ska komma hit med honom mer. Nej. För han måste vänja sig vid att vara utan mig. Och du honom. Vad menar du? Inget ska hålla dig tillbaka. Nu går vi. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Tracy Beaker kommer tillbaka. Snälla. Ni kan tjata tills jag får skavsår i öronen. Det kommer inte hjälpa. Snälla mig, vi måste verkligen ha det. Ja, men ni blir tvungna att försöka klara er ändå. Vet du, jag skickade meddelande och frågade om min kompis ville chatta. Han fick meddelandet, ville bajsa. Det är inte kul. Det är det visst. Det har varit så sedan Bernie Wood-gänget kom hit. Ja, Bernie Wood-gänget. Problemet är att det saknas respekt för grejerna här i huset. Jag är så sjukt trött på att ni är vårdslösa med era prylar. Spelkontrollen, flyg ut genom fönstret, va? Ja! Biljardköerna förstördes för att ni fäktades med dem. Inte roligt. Nyinköpt cykel, nästan oanvänd. Stulen! Det är min cykel, hör du? Ja. Och vet ni vad? Det skulle inte vara så farligt om ni kunde erkänna era misstag. Men icke. Övertyga oss om att ni kan vara rädda om något så dyrt som en dator. Då först kan vi prata. Tracy, har du någon mamma? Ja, det vet du väl. Du har träffat Cam flera gånger. Men hon är inte din riktiga mamma. Nej, men hon har varit som en mamma för mig. Men varför flyttade hon utomlands då? Hon var tvungen. Jobbet. Och hon ville det också. Hon kommer hem ikväll. För alltid. Jag vet inte riktigt. Men du, de som älskar dig gör det vart de än är. Du, Harry, du ska inte vara orolig. För jag kan vara din mamma. När ska Rick komma hem? Snart! Vänta lite. Varför åkte han ut från sitt fosterhem? Har du inte med att göra. Om Rick vill att du ska veta så säger han det. Okej, okay. Här, ta tag i den där. Ja visst, just det, så vänd dig om. Och missa inte att städa under sängen med! Ah. Hej! Hallå! Är det bra? Är du upptagen? Nej. Kolla, Harry har klarat sig fint varje gång Safira har kommit. Här hemma, ja. Hos henne är det annorlunda. Och det blir värre för varje gång han hälsar på. Han känner sig övergiven. Liksom, jag saknar Cam, men om jag åker till New York och ser hur hon bor och hur annorlunda hon lever, skulle det nog kännas konstigt. Liksom, att jag inte hör dit, att hon inte hör ihop med mig. Är det så du känner nu? För att Cam ska komma hem? Nej. Men det är inte konstigt i så fall. Du har klarat det ganska länge ensam. Lägenheten känns som din egen nu. Du är inget barn längre. Det här handlar inte om mig, jag pratar om Harry. Okej, okay. Anser du inte att han ska få hälsa på Safira mer? Och att hon inte ska komma hit så ofta. Då kan han vänja sig vid att vara utan henne. När du bodde här, innan du kom till Cannes, så kom din mamma aldrig att hälsa på, eller hur? Och det gjorde att du längtade ännu mer. Men Safira är inte Harrys mamma. Även om han ser så på henne. Och han minns inte hur hans riktiga mamma ser ut ens. Safira är inte ens myndig. Hon försöker växa upp själv och vi ska väl tänka på henne också. Ja, men att aldrig mer få träffa den person som betyder mest för honom. Det gör vi ju jämt. Det är därför de flesta ungarna är här. Det är vi som ska ordna så att Harry får en bra mamma, inte Safira. Jag vill bara göra det som är bäst för dem båda. Ja, vi förstår verkligen det.
Jag fick en ny mamma. Det kanske Harry behöver. En ny mamma. Oh, titta vad kladdig det blev nu. Lortgris. Vad är du? En lortgris. Och ditt hår, det är så ofräscht. Du behöver tvätta det. Jeff tycker också det. Tycker inte du att Harry skulle vara snyggare i nytvättat hår, Jeff? Det är för att hans hår också behöver tvättas. Kom nu, så gör vi det. Är det bra med dig, Harry? Jag är en lortgris. Där är hon. Vår favorit i personalen. Lägg av. Vad vill ni ha för något? Nej, ni stannar där. Men kom ihåg nu. Mike? Nej. Lyssna nu. De behöver ändå en fungerande dator till läxorna sen när skolan börjar. Jag vet det, Tracy. Men vad kan jag göra? Hm? De sabbade den de fick. De kan inte få ha någon dator. Jag vet. Men om vi hade regler, typ ingen dricka vid datorn. Tyvärr. För om de inte kan vara rädda om det vi ger dem, är det helt oförsvarligt att kasta bort dyra pengar på en ny dator. Vi kan ge dem något som de får bevisa att de kan vara rädda om. Vad menar du? En utmaning. Oh, då var det dags för ännu en Tracy Beaker-plan. Äggvakter. Va? Okej, så här är reglerna. Ni jobbar i tvåmannalag. Och sen ska varje par ta hand om ett rått ägg från och med nu till läggdags. Utan att det skadas på något sätt. Ni ska turas om att ta ansvar för ägget. Och någon av er måste bära det på sig hela tiden. Ha det hos sig. Om någon har sönder ett ägg så blir det ingen dator. Och samma sak om någon blir av med sitt ägg. Ja men hallå! Nu har ni ju chansen att visa Mike hur ansvarsfulla ni kan vara. Enkelt. Snyggt jobbat, Tyler. Hur tänkte du nu? Det är redan kört. Det gör inget. Vi säger att vi börjar om nu. Alla tar ett ägg. Carmen? Ja? Har det här ägget haft en mamma? Ja, vad då? Om det kläcktes, skulle vi bli mamma och pappa då? Ja, det skulle vi väl. Om ni inte hade någon som tog hand om det. Okej, du kan vara mamma. Jag kan väl inte vara mamma, jag är ju pojke. Okej, jag är mamman. Nej, du kommer ha sönder det. Jag är pappan. Vänta, var ska du någonstans? Jag tycker vi ska döpa det. Va? Du ska ju föreställa vår bebis. Det kan heta... Eggvard. Eggvard? Ja, Eggvard. Inget illa menat, men jag skulle hellre sätta mig på ägget och klucka som en höna hela dagen. Än att lägga barnvakt med det. Ja, jag med. Hallå, vi vill ju ha en ny dator. Det är ingen idé om inte alla tar det på allvar. Kokt eller stekt, Elektra? Jag är faktiskt mest sugen på en omelett. Nu är du klar, Harry. Åh, vad snygg du är. Ge mig ägget. Försiktigt, det kan gå sönder. Du låter som om han är en bebis. Du bestämmer inte. Carmen är min mamma. Lådorna kan stå här bara. Vi går in på kontoret och skriver papprena. Charik, du längtar för mycket efter mig, va? Jag kunde inte hålla mig borta. Bra, för vi ska bo i Liams gamla rum. Var är Liam? Han bor hos sin bror nu. Va, har Liam en brorsa? Han visste inte heller. Kul. Var är ditt ägg? Hos sin farsa. Okej, okay. Gå med det här till riksrum som en mamma. Vad då för ägg? Det handlar om ansvar. Du slår ihop med Carmen och Harry. Jag tror hon pysslar ihjäl honom. Okej. Okay. Gus, gå ut. Du måste knacka på innan du går in i någons rum. Okej, okej. Vem är det? Gina. Nej, det är det inte. Gus, jag vill komma in. Nu slutar vi bråka, pappa. Jag samarbetar inte med dig. Tracy sa att vi måste. Jag är mamman, du är pappan. Det är reglerna. Jag tar hellre hand om mig själv. Det är jobbigt att vara med dig hela dagen. Regler är regler. Lova att inte förstöra det. Jag lovar. Tyler, kom tillbaka! Ge tillbaka ägget! Tyler, sluta! Tyler, sluta! Sluta! Nej! Nej! Din min. Förlåt, jag var bara tvungen att göra det. Får jag tillbaka mitt ägg? Det är inte ditt, vi är ett par. Vi gör det ihop. Jag vill inte ha det ihop. Vad är det som händer? Jag vill separera. Och jag vill ha vårdnaden om ägget. Av vilken orsak? På grund av att vi skulle bevisa att vi kan ta ansvar. Och han är den mest oansvariga personen i hela huset. Jag är ledsen. Det går inte. Båda måste ta ansvar för ägget. Så ni får hitta ett sätt att samarbeta.
Tracy sa att du måste vara äggvakt ihop med oss. Ja, vad är det för något? Det är för att vi ska typ bevisa att vi kan ta hand om saker, för då kan Mike ge oss en ny dator. Hur är läget, Harry? Du kommer ihåg mig, va? Vad artig att hälsa nu då, Harry. Han hjälper oss idag. Jeff vill inte ha hans hjälp. Okej. Okay. Ja, men jag kan något som inte Jeff kan med ett ägg. Ta in armen. Hur många barn vill du ha? Inga. Ungar gör som man sitter fast. Jag vill resa mycket. Jag vill ha en stor familj. Varför det? För att vara en sån mamma jag önskade mig. Få se. Perfekt. Ligger du bra, Edward? Alltså, han är ett ägg. Nej, han är inte bara ett ägg. Idag är Edward vårt barn. Mycket litet, skalligt och inte så livligt. Men precis som vi har han fått fosterföräldrar nu ett tag. Och vi ska se till så att han har det bra. Varsågod. Det var väl fint, Harry? Det är Carmen. Då får du ta extra bra hand om det. Så hon inte råkar spricka. Åh! Klant. Vad var det som hände? Varför är du här igen? Det blev bråk. Med vem då? En av mina fosterbröder. Vann du då? Ser du några blåmärken? Det blir lugnare här. Ja, det tror jag med. Vad bråkar ni om? Rick, om det är någonting som du vill berätta för mig så kan du lita på mig fullständigt. Men jag säger inget till någon. Det gör hon visst. Carmen kan inte bevara hemlisar. Det där var inte särskilt snällt sagt, eller hur? Du är elak, vet du det? Nej. Okej, får vi se på ägget då? Harry, sätt i vårt ägg. Väldigt snyggt. Vem har gjort det? Rick, det föreställer mig. Jag hör bröllopsklockor. Kan du vara tyst? Åh, Edward sover middag. Gör han det? Mm. Edward. Okej, jag väntar. Jag vill börja med att säga att jag och Johnny här har haft det absolut förkrossande kul med Eggis. Visst har vi det? Ja, visst. Jag menar, helt grymt knäckande. Vad väl det jag visste? Att ni så skulle förstöra för oss alla? Ja, tack vare er två så kommer ni inte att lugna ner er, ingen fara. Titta, här är han ju. Hel och fin. Tut, tut. Sätt dig där. Hörru, jag vill inte att du säger fler dåliga saker till Rick om mig. Fattar du det? Harry, vad säger man? Vad säger man? Förlåt. Ja. Och nu sitter du där och väntar tills jag är tillbaks. Ja? Det är jag. Kom in. Jag tänkte jag kunde hjälpa dig. Behövs inte. Var är Harry? Vänta på dig. Jag kan göra det här själv. Men det är inga problem. Jag sa jag kan göra det här själv. Förlåt. Rick. Ja? Det som Harry sa om mig, det har varit sant förut, men inte nu längre. Och om du vill prata med mig om någonting så kan du lita på att jag håller tyst om det. Harry, hur är det? Var är Carmen? Hjälper Rick att packa upp. Till och med ett ägg kan kännas tungt efter ett tag. Ska jag hålla det? Jeff vill veta om jag har någon riktig mamma. Ja, Jeff. Alla har en riktig mamma. Varför kan jag inte få bo hos henne? När du var väldigt liten kunde din mamma inte ta hand om dig ordentligt. Du riskerade att bli sjuk. Det är därför du bor här. För att du ska må bra. Kan vi inte hälsa på henne? Kanske när du är större. Du, jag tycker att Jeff verkar törstig. Och vi kanske kan leta fram något gott att äta till honom också. Ska vi det? Kom. De brukar lura folk på pengar. Och då båda dina föräldrar? Det var så de träffades. Ja, men visste du vad de gjorde? Innan de åkte fast för det. Ja, det är ju klart. De använde mig ibland också. Ingen misstänker ett par med ett litet barn. Jag gillade det. Ny cykel, spelkonsoler. Jag hade alla nya grejer. Häftigt. Inte direkt.
De är ju fängelse och jag omhändertagen. Vad händer i ditt fosterhem? Min fosterbror. Han hörde föräldrarna prata om mig och började snacka bakom min rygg. Han sa till de andra ungarna att jag var en tjuv och hade det i blodet. Jag varnade honom. Men han fortsatte babbla strunt. Tills jag blev arg. Och de kastade ut mig. Jag vet inte varför jag berättar allt det. För det är skönt att prata om sånt där. Vad är du ute efter? Jag är inte ute efter någonting. Jag gillar dig. Du känner inte mig. Man lär ju känna varandra när man är vänner. Om jag inte vill bli vän med dig då? Alltså kolla. Jag tycker du ska lägga ner allt det här. Och förresten, skulle inte du vara med Harry? Vadå, jag fattar inte. Jag trodde du gillade mig. Liksom, du ritade av mig. Jag målade ägg. Och Harry sa att det var du. Inte jag. Jag vann. Nu igen! Harry, du skulle sitta kvar, sa jag ju. Jag tog honom hit. Hur är det? Bra. Jag måste snacka med Mike och Jean om en sak som Harry sa. Så tar du hand om honom så länge? Tror du jag är dum, eller? Men nej, det är klart att jag inte tror. Harry, kan du aldrig lära dig? Du har choklad överallt nu. Vad är det för fel på dig? Nu tycker Jeff att du är tråkig. Helst Jeff att han är lika tråkig. Jeff vill ha Safira. Han får inte Safira för hon är inte här. Jeff sa att du inte är mamma till mig. Tack, det var skönt att höra. Oj. Och nu frågar han om sin riktiga mamma. Vad sa du då? Att hon inte kunde ta hand om honom på riktigt och att han kunde bli sjuk, men utan några detaljer. Bra. Det är liksom växtverk, eller hur? Nu har Safira flyttat, men är det ändå kommit förr eller senare? Han undrar vem han är och var han hör hemma. Ja, att han inte träffar Safira löser inget. Vi får ta itu med det här nu. Hur då? Vi pratar med honom, så ärligt som möjligt. Gå och hämta honom, är du snäll. Hon har rätt. Lägg av, jag måste öva. Vi spelar fyrhändigt. Det gör vi inte, gå. Varför måste du vara så irriterande? För att vi borde vara ett team. Vi kan aldrig bli något team. Sluta, Tyler. Jag måste öva. Du spelar inte ens rätt toner. Det är bara oljud. Jag spelar visst rätt toner. Men i en annan ordning. Håll inte på med mitt piano. Varför vill du aldrig skoja lite? Då känns ju allt mycket bättre. För jag fattar inte sånt skoj. Säg att du inte gjorde det där. Hej, har ni sett Harry? Nej. Åh, där är ni. Var är Harry? Jag vet inte. Du skulle se efter honom, sa du. Jag bad ju dig om det. Vad hände? Men han är någonstans. Jag letar. Harry! Harry, är du här? Carmen. Vad? Förlåt om jag var dum förut. Du är inte världens centrum. Var är Harry? Jag hittar honom inte. För du vet, hur mycket du än vill tjäna pengar eller fixa fint hemma, är det viktigast att vara med ungarna. Ta med dem och kolla på fotboll på helgerna. Ja, just det. Ha picknick i gräset, gå ut med hunden, äta glass. Jag vet vilka det är. Ta med honom ut och fiska. Om han gillar det. Om han inte gillar att fiska, lämnar jag honom på barnhem. Det får du inte. Jag skojar. Det är inte roligt. Edward! Han är död. Vår bebis är död. Nej, det är det inte. Det där är ett ägg. Har någon av er sett Harry? Nej. Var är han? Hur kunde något sånt ens hända? Safira. Nej, men helt seriöst, hur kunde det hända? Han klarar sig. Du var också ute och snurra ibland. Den pojken är inte gatusmart. Det kan hända vad som helst. Okej, jag drar ut och letar. Nej, det är bättre att du är hemma om han dyker upp. Jag hör av mig när jag vet något. Jag har ringt polisen nu. Köp tidningen Dagsläget? Nej. Dagsläget? Dagsläget? Vet du var Safira bor? Tyvärr känner jag ingen som heter så, Safira, nej. Dagsläget.
Förresten, har du aldrig fått lära dig att man inte ska prata med främlingar och så, eller? Aha. Vi ses då. Dagsläget! Har du gått vilse? Det kommer ordna sig, hjärtat. Var bor du? Inte prata med främlingar. Nej, det har du rätt i. Men eftersom du är vilse skulle det kanske vara bra om du pratar med mig. Jag heter Claire. Och den här lilla gullisen, han heter Harry. Som jag heter. På riktigt. Vilket roligt sammanträffande. Harry, hälsa på Harry. Och du då? Det här är Jeff. Harry är också en Jeff. Flera stycken Jeff. Men ingen som heter Jeff. Var är din mamma? Jag vet inte. Hon var dum. Safira är min mamma. Men sen flyttade hon. Sen var Carmen min mamma. Men hon gillar Rick mer än mig. Så jag rymde. Ja, men nu får vi ordna det här, hjärtat. Det är bäst att jag ringer polisen. Jag har inte gjort något. Jag vill bara hitta Safira. Såklart, jag förstår. Du förtjänar någon som tar hand om dig ordentligt. Och polisen kommer att hjälpa oss. Tidningen Dagsläget? Nej? Ja, ha en bra dag. Du, hallå, ursäkta. Har du sett en liten pojke? Han har ljust hår, blå ögon. Ah, han... du måste vara Safira. Ja, vad har du sett honom? Ja, han gick in där. Tack så jättemycket. Köp en Dagsläget. Kom här. Någon tar snart hand om dig, Harry. Kan du bli min mamma? Åh. Nej, hjärtat, det går inte. Jag har en egen liten Harry att se efter. Safira! Harry! Harry, nej, stanna! Varit? Hallå, stanna där! Safira heter du, va? Du kan inte gå iväg med honom. Jag har just ringt polisen. Jag vet inte hur ditt liv ser ut, men du kan inte lämna ett barn ensam så fort det passar dig. Va? Är allt okej? Okay? Ja. Och sen kom polisen och förhörde oss. Fattar du, det kändes? Och försöker bevisa att jag inte var något kräk som hade övergivit mitt barn. Ja, Safira, vi förstår verkligen det. Jag menar allvar. Jag är tvungen att gå hem och hämta mina saker och flytta tillbaks igen. För tydligen så kan ingen här ta hand om honom ordentligt. Även om vi hade tyckt att det var ett bra förslag. Vilket vi inte gör. Så kan du inte. Varför inte? Du har blivit för gammal för att vara omhändertagen. Vi kan inte ta emot dig längre. Varför är alla så deppiga? Harry mår ju bra. Ja, men vi får ingen dator. Varför inte? Jag tror, vi hade sönder alla ägg. Vet Tracy om det? Nej. Då är det inget problem, eller hur? Vad snackar du om? Ni är så obegripligt tröga i skallen. Var kommer ägg ifrån? Hönor. De kommer från affären. Vi drog ut för lunch och passade på att köpa några. Det skulle väl vara fusk? Ja, enligt reglerna. Har Tracy nämnt affären i reglerna? Nej. Okej, vill ni ha någon ny dator eller? Nej. Det kostar. Vad kostar det då? En 20 styck. Utpressning? Nej, det är affärer. Så betala nu. Extra pris. Du, Harry, varför rymde du? Saknar du Safira? Men jag flyttade för länge sedan och du har inte rymt förut. Har någon varit dum mot dig? Jag vill inte att Carmen ska vara min mamma mer. Men gubben, Carmen är inte din mamma. Vem är det då? Hur är det? Trösta mig inte, jag förtjänar inte. Förtjänar du inte? Förklara. Jag var en hemsk mamma. Du erbjöd dig att vara Harrys mamma för att du är snäll och omtänksam. Men jag borde ha satt stopp för det. Så det här är mitt fel. Du är ett barn du också.
Du ska inte vara mamma till någon. Du fattar inte. Jo, det gör jag. Du får betrakta dig själv som hans vän. Eller kanske syster. Det är vad jag skulle ha sagt till er. Det är inte det. Jag gjorde likadant. Som vem? Som mamma. Rick kom tillbaka och Harry var i vägen. Då gjorde jag precis som hon gjorde med mig. Hur vi är och saker vi gör, en del beror på vad vi har varit med om. Var inte för hård mot dig själv. Som Safira sa, hon är inte din mamma. Det är inte för att hon inte vill det, utan för att hon kan inte vara det. Och inte Carmen heller. Harry, en familj, den kan se ut nästan hur som helst. Vi försöker alla vara din mamma. Ja, liksom Mike är trygg och stadig. Gina är varm och sträng. Och Tracy håller alltid på dig. Och Carmen har ett stort hjärta. Ja, det blev bara lite förvirrat. Och Safira, ja. Hon älskar dig. Fattar du vad vi försöker säga? Att om du lägger ihop alla oss som sitter här så blir vi din stora härliga mamma. Och vissa skulle nog säga att det gör dig till en lyckligt lottad pojke. Okej, era ägg. Tack så mycket. Du, Tracy, när kan vi få våra nya dator då? Ja, de verkar helt perfekta. Mm. Men innan jag delade ut äggen gjorde jag pyttesmå markeringar på dem. För att veta att det var samma ägg. Och av allas ansiktsuttryck att döma är det här inte samma ägg. Mm. Helt otroligt att alla ägg gick sönder. Tysta! Kom inte med ursäkter. Ni måste fortfarande bevisa att ni kan ta ansvar. Men det värsta är nästan att ni ljög om det också. Igen. Mm. Därför kommer det inte bli någon ny dator här. Jag är ledsen. Jag kan inte göra något. Våra pengar då? Ja, tyvärr. Inga återköp. Mm. Nähä, i så fall så. Tracy! Jag har saknat dig så mycket. Och jag har saknat dig. Vad skulle jag göra utan dig? Du är min riktiga mamma. Thank you.